bättre. Ja, men välkommen till lektion nummer 8. Här ska vi titta lite grann på stråkföring. Alltså hur man kan dra stråken på olika sätt. Och då skiljer man på nerstråk och uppstråk. Och ett nerstråk, det är när man lägger på stråken och drar den neråt. Och uppstråk är när man lägger på stråken och drar den uppåt. Och man kan också säga så här att när handen går bort från fiolen, då är det ett nerstråk. Och när handen kommer tillbaks till fiolen, uppstråk. Och på alla strängar så ser, nu vänder jag mig om. För då ser du det lika som du ser det när du spelar själv. Nerstråk på E-strängen. Och uppstråk. Nerstråk på A-strängen. Och uppstråk. Och nerstråk på D-strängen. Och uppstråk. Och nerstråk. G-strängen. Och uppstråk. På G-strängen brukar en del bli lite förvirrade. Och det är inte så konstigt för att här rör sig ju handen uppåt på nerstråket och lite nedåt på uppstråket. Men det ska vara lika på alla strängar. Så det måste bli ner, upp, ner, upp, ner, upp, och ner, upp. Nu ska vi spela tredje stämman till nästa låt. Och jag kommer troligen inte att hinna med att lära ut första stämman den här gången, utan det kommer på nästa lektion. Men tredje stämman, den innehåller tre toner. Och det är D, G och A. Och jag vet att det är svårt att höra skillnad på D och G. Så därför kallar jag dem David, Gustav och Adam. David. Alltså D-strängen utan fingrar. Gustav. G-strängen utan fingrar. Och Adam. A-strängen utan fingrar. Och i den här låten så ska vi ha en stråkföring som är ner, upp, upp, ner. Tillbaks. Ner, upp, upp, ner. Tillbaks. Och ibland är det David, ibland är det Gustav, ibland är det Adam. Och nu ska du lyssna efter. Alltså David är ju, den låter så. Gustav är mörkare. En mörkare ton. Och Adam är en ljusare ton. Och David är mitt emellan så att säga. Så du ska lyssna efter. Mörkare eller ljusare? Är nästa ton mörkare eller är den ljusare? Du kan också gissa på David, Gustav och Adam. 1, 2, 3. Thank you.
Så, det var hela tredje stämman. Och den där är ju ganska lång. Du kan stoppa här och backa och så lyssna igen och försöka lista ut, är det David eller är det Gustav eller är det Adam? Och kanske skriva upp det på ett papper. Eller bara försöka komma ihåg. Ett sätt att komma ihåg det här, det är att göra en väldigt knasig övning. Då vänder jag mig om igen. Nu kommer övningen, den knasiga vindrutetorkaren. Vindrutetorkaren, den ska ju gå så här. Men den här vindrutetorkaren, den börjar i mitten. Och så David. Och Gustav. Och Adam. Och David. Och så börjar det om med David. Och Gustav. Och Adam. Och David. Och så kommer det en Gustav. Och så kommer det en David. Och så kommer det Gustav igen. Och sen kommer Adam. Och så David. Och Gustav. Och Adam. Och David. Och där är det slut. Vi tar en snabbis. David. Gustav. Adam. David. Och David. Gustav. Adam. Och David. Gustav. Och David. Och Gustav. Och Adam. Och David. Och Gustav. Och Adam. Och David. Sen är det slut. Så. Jag spelar den en gång. Och då kan du försöka att spela med. Och då säger jag David, Gustav, Adam och sådär. En, två, tre. David. Kommer du ihåg strångföringen? Ner, upp, upp, ner. Så va. Tre, två, tre. Och. David. Och Gustav. Spela den så att du har hört den en gång och så på nästa lektion så ska jag lära ut den ordentligt. Den här låten den börjar med någonting som kallas för upptakt och det betyder att melodistämman, första stämman tjuvstartar. Så första stämman har tre toner innan. Så därför räknar jag bara till tre. För på fyra så börjar första stämman. En, två, tre.
Så går första stämman till den här. Och den tar vi på nästa lektion. Tack för idag.